Så, kör. Västgötska är det också. Hur har det känts på träningarna på sistone? Det har känts väldigt bra, tycker jag. Det känns som att vi har bra go i truppen. Och efter segern senast känns det ju självklart mycket, mycket bra. Börjar komma in i spelet och laget? Ja, det tycker jag. Laget har kommit in lätt. Jag känner ju väldigt många sen gammalt. Och juniorerna som är uppe, eller seniorerna nu, de hade jag ju... Eller var ju med när jag var här sist, så jag känner de flesta runt omkring, så det var lätt att komma in. Och tempot började komma successivt, det är ju så. Det är ju klart att det är skillnad från division 3. Det är så. Trollhättan imorgon, vad vet du om laget Trollhättan? De är rätt bra, de har ju mentor, Tjobits brorsa är ju med, han är ju väldigt kvick och så. De har kvicka spelare och de har gjort ganska bra resultat på den senaste tiden, så det blir en tuff match självklart. Hur du mål de två senaste matcherna, kommer bli ett till imorgon? Ja, det siktar jag på, det hoppas jag, men som jag sagt hela tiden, blir tre poäng så är det viktiga, för vi ska ta tre poäng nu och det är det som räknas, så kan jag hjälpa till så är det guld. Vad tror du blir för slutresultat? Ja, vi vinner med, det kan vara gött att vinna med, jag tror det i och för sig blir udda, 2-1 kör vi då, 1-0 kör vi, okay. För Riga Svart Petra håller nollan också. Så. Tack så mycket. Tack.